Hej, Simon på M3 här. Nu ska vi prata lite om någonting som berör oss alla väldigt mycket. Nämligen ljud. Det glöms ju ibland bort att man faktiskt ringer med telefoner också. Men Samsung Galaxy S3 har lite funktioner för att göra ge ett bättre ljud. Vi har till exempel kan vi se... Ja, här kan vi för övrigt se öka volymen i fickan, vilket är en funktion som har funnits i HTC Sense väldigt länge, som innebär att den känner av när den ligger i en ficka eller en väska och höjer volymen då. Men här har vi det roliga. Vi har först en gammal klassisk vanlig brusreducering som finns i många telefoner, men vi har en equalizer. Och det här är inte bara en equalizer, utan du ansluter hörlurar och får sedan genomgå ett hörseltest, alltså där det piper olika frekvenser i höger och vänster öra och du får svara om du hör det eller inte. Sen anpassar sig telefonen efter det här, och om du som jag använder vänster öra för att prata så väljer du optimerat för vänster öra, och här kan du se grafen med vilka frekvenser du hör bra på och du hör dåligt på. Och då blir det helt enkelt så att ljudet blir bättre när du pratar, för att den förstärker då frekvenserna som du kanske hör lite sämre på. Ljudkvaliteten överlag i Galaxy S3 när det gäller just telefonen är riktigt bra. Du får ett jätteklart ljud, och både utgående och ingående så vitt vi har kunnat testa. Du är som vanligt, är det blåsigt ute så är det svårt att reducera det blåset, och är det på väldigt stökiga lokaler så blir det svårt. Men generellt sett kanske det bästa ljudet i en telefon som vi har testat hittills, åtminstone på topp 3.